Kramfors som är samlade bakom startbilen. De har 100 meter kvar till start. Där bilen släppt fältet i kvällens tionde lopp. V3-inledningen invändigt nummer 1, Ayla T. Dream, som försöker att försvara ledningen. Här kommer 4, Konrads Definitiv. 4, Konrads Definitiv till ledningen utifrån nummer 7, Tonight Lamarck, som landar först i andra spår i rygg på ledaren 1, Ayla T. Dream. Vi har i tredje invändigt nummer 2, Kyrkhult Sigge, fram i andra utvändigt favoriten 3, Triumf Kåsgård. Men det är nummer 4, Konrads Definitiv, som leder när vi närmar oss första 500. Halvvarvet på kilometertiden 11,3. Längre ner har vi tredje utvändigt för 9, Grinnebys Olga. Fjärde utvändigt 10, Son of Demon. Där bakom i femte utvändigt 12, Uno Baunehöj. Fram som fjärde på innerspår kommer 11, Abanos. Femte invändigt nummer 5, Garfields Prince. Allra sist i fältet på innerspår nummer 6, Amanda Mafiosa. Ledande 4, Konrads Definitiv, ut på den sista bortre långsidan med 7, Tonight Lamarck, snett utvändigt. I rygg på ledaren 1, Ayla T. Dream, andra utvändigt 3, Triumf Kåsgård. Varvet gick på 13,6. Då attackerar Fleming Jensen i tredje spår med favoriten 3, Triumf Kåsgård. Det är nummer 4, Konrads Definitiv, som leder när vi har 400 meter kvar. Fortsatt i tredje spår, 3, Triumf Kåsgård. Mellan hästar först i andra spår, 7, Tonight Lamarck. Då rundar 3, Triumf Kåsgård fram, utvändigt ledande 4, Konrads Definitiv. När vi kommer in för upplopp, det är 200 meter kvar. 4, Konrads Definitiv leder. 3, Triumf Kåsgård går i närkamp i andra spår. De är sida vid sida. Invändigt 4, Konrads Definitiv på utsidan. 3, Triumf Kåsgård. Fleming Jensen har greppet. Han är på väg mot tredje segern ikväll. Nu bakom Triumf Kåsgård. Diskvalificerad nummer 10, Son of Demon. Inside my bones, it goes electric wavy when I turn it on. Off from my city, off from my home. We're flying up no ceiling when we in our zone. I got that sunshine in my pocket, got that good soul in my feet. I feel that hot blood in my body when it drops. Ooh, I can't take my eyes off of it. Moving so phenomenally, come on, like the way we rock it. So don't stop. And under the lights, when everything goes, nowhere to hide when I'm getting you close. When we move, well, you already know. So just imagine. But you, when you dance, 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 feel good, good creeping up on you. So just dance, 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 come on. All those things I shouldn't do, but you dance, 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 and ain't nobody leaving soon, so keep dancing. I can't stop the feeling. Resultat, lopp 10, V3-1. Här segrade nummer 3, Triumf Kåsgård, Fleming Jensen. Två blev 4, Konrads Definitiv, Thomas Urberg. Tre blev nummer 9, Grinneby Solga, Claes Svensson. Ordningsföljd 3, 4, 9. Segrande Triumf Kåsgård är uppfödd av Leif och Morten Clemensen. Ägd av Leif och Morten Clemensen, Danmark. Tränad och körd av Fleming Jensen, som vi gratulerar till tredje segern här på Åby ikväll. Och hälsar tillsammans med ägarna hjärtligt välkomna till prisutdelningen. Varsågoda. Visste du att du skulle vinna många lopp då? Nej, det vet man ju aldrig riktigt. Det är klart, vi har 8 hästar med, och det är ju inte så ofta det händer att vi kan starta så många hästar på.
och det var många bra hästar anmälda, tycker jag. Ja, men framför allt så fick de ju bra spår också. De har ju haft lite otur med att få 7 och 8 och 11 och 12 och sånt. Så är det klart, så är det inte så enkelt när det blir kört så fort här som det gör här på Åby. Berätta om den här hästen. Ja, men det är en fin häst som vi bara har tränat och ridtränat och så börjar jag starta. Han blir nästan bara bättre och bättre. Och det här med de 1600 meter, där var vi lite betänkliga, för han kan vara lite bekvämt och kanske om han kunde växla ut så fort och gå så fort till slut också. Men han var riktigt fin idag faktiskt, mer smidig än tidigare, så vi var optimist innan vi körde ut. Det var den här hästen som ägaren hade tränat själv och sen skulle flytta hem efter någon start hos dig, eller hur? Jo, precis. Och det är ju också det där liksom är planerat. Men han tycker ju att det gick så bra sista gången att vi skulle försöka igen. Och ja, nu må vi ju se. Grattis Flemming. Ja, tack ska jag ha. Flemming Jensen, tredje segern, över 120 000 kronor inkört för den duktige Flemming Jensen. Vi har lite torskvinnare på gång också. Vi börjar med Barbro Envemo. Barbro Envemo vinner i torsktunnan. Sen har vi en som heter Eva Johansson. Hon var flitig, hon har varit här innan. Och så har vi Karina Fernlund. Eva Johansson, Karina Fernlund och Barbro Envemo kommer till vinnarcirkeln till torsktunnan. Segrefläring i lopp 10 V3. Här kommer nummer 3, Triumf K-Skård, tränad och körd av Flemming Jensen.